Okej. Och välkomna. Vi har... Börjat med YouTube-kanalen. Ja. Och vi har inga videoidéer som ni kan kommentera. Varsin kommentarsfält. Där tror jag. Någonstans. Videoidéer. Men ja, jag heter Hailey. Och jag heter Vilma. Jag är 1,52. Och jag är... Hon är bara lång. Ja. Ja. Men vi har inga idéer. Så ni får gärna kommentera. Och likea. Våra TikTok och Snapchat. Det står i bion. Och vi kan också skriva det. Ja, det står kanske här. Inte på mig. Det kanske står här. Ja, någonstans. Det kan också stå där eller någonstans. Ja, vi sätter det någonstans. Mm. Så följ oss.